Så, hejsan, svejsan i Lingonskogen. Vet om att det är rekordår för lingon i år. Jag har aldrig funnit så mycket lingon som det finns i år. Så ut i skogen. Hur kan du hålla koll på sånt? Har du räknat dem? Nej, jag har inte räknat, men jag har ju... det har tagit för lång tid. Plus jag hade nu glömt också vilken siffra jag var på. Det är så här att jag läste om det i tidningen att just ett bärår och lingon är... Ja, hur de, det är väl hur mycket de får in som de sen gör till sylt och så vidare, jag vet inte. Men hejsan svejsan i Lingonskogen i alla fall. Välkomna till Löfgrens webb-tv avsnitt 90. Okej? Och vid min sida här så har jag Capo di Tutti Capi. Det var länge sedan det. Ja. Det är 90 avsnitt från sen. Ja, det var en fin häst, ja. Du tänker på hur länge vi hållit på. Jag tänker på hästen, Capo di Tutti Capi. Ja. Det var en fantastisk häst. Tack för häst, va? Ja. Du, vi har väl fått in en ny häst, va? Ja. Istället. Från auktionen i Stockholm i tisdags kväll inhandlades en Colgrey Games hingst. Mm. Han har lite konstigt namn. Vince Wynn. Jag vet inte hur du ska uttala sig riktigt. Men det är tysk uppfödare, men han är svensk registrerad. Och Vince, det är väl engelsk, och Wynn också. W-I-N-N heter han. Mm. Väldigt fin häst. På den här auktionen så säljs det ju bara bra härstamningar. Sen finns det ju då tyck och smak om hur hästarna ska se ut. Jag tyckte den här såg ut som en häst ska se ut. Så det var en spännande häst. Tyckte jag också. Det är många som tycker om han och hört av sig efteråt och så vidare. Hästen var köpt för kunds räkning redan vid inropet. Ja. Så att, och den är inte till salu? Inte nu. Men är det så att ni sitter där och har tankar om det, så andas gärna till mig innan auktionen. Att det kan vara sugna på något speciellt och sådär. Så, för jag hade ju hittat i alla fall 15 hästar i den här auktionen som såg spännande ut. Och sen så blir det naturligtvis en prisfråga. Det var väldigt tryck i budgivningen på slutet. Mm. Det började lite avvaktande de första 2 timmarna. Men sen på slutet så gick det, jag kommer inte ihåg hur många hästar som gick över 1 miljon, var det? Det var väl 2,5 miljoner och 2,1 miljoner. Snittpris på... Snittpriset steg lite jämfört med fjol. Ja. Medianpriset också. Och sen så hur många är miljonär eller miljonhästar, om det var 6 eller 8 eller vad? Jag tror det var 8 stycken. Ja. Men det var en väldigt väldigt hög kvalitet på hästarna. Mm. Med de härstamningarna, alltså de mammorna som kommer nu ut med sina avkommor. Mm. Det var ju högsta världsklass på ett Darling Meras kom ju ut med sina avkommor. Mm. Och det var, ja. Jag ska inte sitta här och rabbla, men det var ju sådär så att gillar man stammar så går det nog inte att hitta bättre. Nej. Inte i Sverige. Nej. Du, vi har en andeshäst, eller vi hade 2 stycken. Mm. Och den första som vi sålde på Åbergskvällen var Global Hot Lips. Ja. Det var en lite annorlunda försäljning, va? Ja, det var det. Det var en företagare som ägt häst hos oss i omgångar som nu hade kommit på en briljant idé att han skulle köpa in hästen och ge bort till sina kunder. Mm. Han jobbar i grossistled då, så han hade ju återförsäljare som han hade som kunder. Och du och jag, vi gick ju och snackade om det efteråt, att inte fler gör så. Ja, precis. Han sa det, han knyter ju upp då sina kunder på ett väldigt trevligt sätt. Absolut, det blir en upplevelse för dem också. Och, då, och framförallt så kanske man knyter in fler människor i travet som inte har kommit in annars. Ja, travet tjänar ju på detta. Ja. Och förhoppningsvis så tjänar ju då våran kund på detta. Mm. Att han stärker sitt samarbete och med sina kunder då. Mm. Det blir ett fantastiskt roligt sätt. Och den 15 september, hästen kommer nu till Sverige om en vecka. Mm. Och 15 september ska vi ju ha en träff här. Ja. Där vi presenterar hästen, där vi kommer bjuda på lite tilltugg och lite trevligt samvaro. Och
då får, det är ju förstagångshästägare ja. Som då kommer att ja. Få en häst och som tack för en, man kan säga någon lojalitet eller mm. någon form av ett gott samarbete. Ja. Och jag gillade idén med detta bara mer och mer. Först så satt vi där, ja. Jag och den här personen då, vi behöver inte nämna några namn här, och pratade om just om två andelar och någonting. Och så mm. pratade vi om helt plötsligt om att man kanske skulle köpa fler andelar och ge bort dem. Och sen säger han då, nej, jag köper nu hela hästen mm. och sen så ger jag bort den till mina kunder då. Mm. Och så kom det då av sig själv då. Så att, ja, bra initiativ. Ja. Roligt också. Hoppas det går bra där. Det får vi göra. Ja. Så hade vi en till. Också en global häst. Global Hippie. Mm. Där du har Hayden Hanover som pappa och Global USA som mamma. Så är det. Och jag har fått lite förfrågningar om det där med om jag inte är rädd för passgångarblod. För Hayden Hanover, han var ju passgångare. Mm. Och, en mycket bra passgångare. Ja, det var han. Mm. Och han hade bra härstamning för att vara passgångare. Och han hade också bra mediter. Gugu Gaga är ju också en passgångarstam. Men han tävlade i trav. Mm. Det gjorde inte Hayden Hanover. Nej. Men när vi tittar nu på den moderna travsportens, de sista årens resultatlistor. Så kan man ju se då att passgångarblodet har ju verkligen slagit sig in i toppen. Titta på Åbergs tre sista åren. Mm. Det är Boris Victor i Helmer i Don Fanucci-set. Alla tre har passgångarblod i sig. Mm. Och tittar du på Amerikas bästa tvååring i år, den som Åke Svanstedt vann under Hamiltonian dam med, så är ju det ett passgångar. Han är efter sixpack och en passgångarmamma. Mm. Och så att det behöver. Det är svaret på min fråga är, nej, jag är inte orolig över att hästen har passgångarblod i sig. Nej. Jag ser det som en X-factor som man inte, lite grann som när man började det här experimentet med franskt, att blanda amerikansk med franskt då. Mm. På den tiden när man började med detta på 60-talet och 70-talet så var ju de franska hästarna så förtvivlat dåliga travare. Så de flesta tog ju stolpen. Mm. Men det räckte ju med att det var någon som höll ordning på benen. Mm. Så hade du ju hittat, det är mitt favorituttryck, 1+1=3. Mm. Då avkomman vart ju 20-30 meter bättre än föräldrarna. Mm. Och det här, man kan säga att Tibur var ju den franska hingsten som på allvar satte fart på den här fransk-amerikanska blandningen. Och sen så var det ju många som försökte med, jag måste säga, provsköt. Man testade olika franska hingstar och Grand Prix och såna här riktiga gammeldags skuttburkar och Ideal de Gasso. Det var svårt att få ut fördelarna med Ideal de Gasso i nästa led. Mm. Medan då, nu då när de franska hingstarna har, man kan säga så här, den franska sporten har rensat ut ogräset i sin avel. Ja. Man har ju haft tuffa såna här rapporterings- eller diskvalifikationsregler för de som har travat dåligt. Mm. Så att de hästarna som inte har hållit ihop travet och som inte har fått rytmen att stämma, de har ju blivit utrensade. Så nu är ju franska hästar, tittar du på tävlingarna från Frankrike så du ser inte en som travar dåligt. Nej. Väldigt få skuttburkar. Ja, skuttburkarnas tid är för över. Mm. Och det har gjort att den franska rasen med framförallt Ready Cash i spetsen har ju blivit, jag ska nästan säga, världsledande. Jag tror man kan säga det. Europaledare i alla fall. Mm. Och sen dyker det ju upp då representanter från den gamla grenen av franska hästar, Scipion de Gautier. Mm. Det heter han, Scipion de Gautier och sånt. Han är sant, ja. Han är ju pappa då till Orsay Dream. Mm. Det finns fler utav de här gammeldags franska linjerna som deras toppnummer visar ju att de, precis som förut när de franska hästarna kom, när deras bästa häst kom, så var ju den ju, kunde den vara världens bästa häst. Mm. Ready Cash blodet har ju lyft upp det till en jämnhet som fransk travsport aldrig haft förut. Att de har haft 20-30 stycken i varje kull som har kunnat
slåss mot alla i Italien och Frankrike och Sverige och USA också, skulle jag våga säga. Ja. Så att det, yep, ja. Men i alla fall Global Hippie säljs då i 20 andelar. Det kostar 15 000 kronor per andel. Och första avgiften kommer först när hästen fyller 3 år, alltså januari 2026. Mm. Mm. Och det går åt andelar hela tiden nu. Ja. Så att, tänk inte för länge. För att de här hästarna brukar sälja ut på ett par veckor. Och speciellt så här års när det är mycket snack runt auktioner och så. Då får vi mycket förfrågningar. Mm. Så är ni intresserade så hör gärna av er. Och den här informationen finns då på vår hemsida också. Där det finns lite fakta om hästen. Och där kan ni gå in på logren.se och så slår ni på andelshästar. Så får ni upp all information. Så, då ska vi se. Nu går vi över till tipset. Och först ut imorgon det är Flamman. Flaming Lips. Ja. På Tingsryd. Just det. Hon går ut ifrån spår 12 i en spårtrappa. Och hon går ju ner i klass. 1600 meter. Spår 12 är ju ingen fördel på något sätt. Vi försöker se ljuset i mörkret. Och det blir det här långa upploppet. Det är inte så fördelaktigt att sitta i ledningen på Tingsryd som det är på Åmål. Nej, precis. Det är ungefär dubbelt så svårt. Mm. Så att vi får... Det brukar ju bli rätt långt fram när man sitter i spår 12. Mm. Och Bernardo kör och vi ska se om hon kan förbättra sin segerprocent här. Mm. Du är då att du kommer ut dagen efter, alltså på söndag, va? Vaggeryd. Ja, Taylor kör. Ja. Och vi ska tillägga kanske att det kommer vi nästa helst, kan vi berätta varför Bernardo kör och varför Taylor kör. Ja, Bernardo kör därför att det här är ett breddlopp. Ja. Och då får inte vi som har kört. Jaha, ja, okej. Okay, vad är det? Högst 150 lopp? Jag tror det är så. Ja. Så därför får inte jag köra. Mm. Och på söndag så jag tävlar i Berlin med Remember Me i derbyt. Mm. Mm, precis. Och då tar Tyler hand om Do It Dorothy. Do It Dorothy i ett treårslopp för ston. 2-1 bil. Jag tycker det ser intressant ut. Jag gillar Dorothy. Mm. Jag var ju så pass offensiv uppe i Axvall att jag tog emot favoriten i ett treårslopp för ston där uppe under Storskärplanshelgen. Och jag skojade efteråt med ägarna och sa att det krävdes ett nytt banrekord för att slå Dorothy. Vi orkade inte hela vägen hem, men det kändes under loppets gång att det var värt att prova, för att ingen hade synat favoriten tidigare. Den var ju hemskt bra. Mm, mm. Det går inte att ta fram. Men okej, vi spände den strängen där. Och, Jaja, men det är friskt vågat, hälften vunnit. Ja, och ibland vinner du på det, ibland får du åtminstone svaret hur bra motståndaren verkligen var. Mm. Ska vi backa Stable, en siffra på Flamman? Hon ligger där på sin 7. Mm. Och du och Dorothy? 8. Och så kör vi över sundet där till Tyskland. Och så kommer Remember Me ut från ett femte spår, va? Mm. I derbyt. Tror du att det är en chans? Jag tycker att Mikael Nymczyks häst imponerade allra mest i kvalen. Mm. Brothers in Arms heter han så. Mm. Brothers... Jag tror det så. Någonting sånt, ja. Ja, och han var efter Bird Park, tävlat i Frankrike för fransk tränare och vunnit lopp på Vincennes. Det var ju också ett oskrivet kort på det viset att hur bra är han jämfört med de andra tyska hästarna, men han var hemsk. Mm. Han vann ju på den snabbaste tiden och vann med 30 meter. Den ser svårslagen ut om han sköter sig. Mm. Okej, okay. Och Remember Me då?
han trivs inte med högersvängar samma vänstersvängar. Om man tar i kungapokalskvalet, då överraskade han ju många när jag utmanade Örjan runt sista sväng. Vi körde 1.08 sista 500. 1.06 när det gick som fortast runt svängen. Då är han klockren. Nu när vi ska åt andra hållet, ta svängarna i högervarv, då är han inte klockren. Han har inte den farten runt svängarna. Så att han är lite missgynnad av höger om. Så att jättesvårt att säga. Det fanns ytterligare en häst som imponerade, tyckte jag. Det var det här holländsktränade stoet som Rottengatter har. Jag tyckte den så trevlig ut, ja. Ja, den har kapaciteten också. Så att, nu är det en final och allting kan hända där med att hästarna är ju då, ja, lite lättade och lite vässade och så vidare. Så ibland blir det ju pannkaka. Vi får se om... Har du gjort någonting med Remember Me? Ja, vi har tränat urryckare och det blir första gången. Okay. Siffra? På formen? Har han varit bättre? Ja, jag ska säga att när kungapokalen försök och final, då hade han en 10. Och i och med att han trivdes inte med höger om där, så kan jag inte säga att han har en 10 nu. Det är formmässigt... Ja, jag säger en 8. Okej. Från Tyskland, Berlin till Halland, Halmstad. Serbal Promise. Ja. Trea debuten. Gick en 16-10 där, 16-3 eller sånt där. Var du nöjd med det? Sådär, va? Sådär. Kan bättre. Jag vill tro det. Okej. Okay. Svårt med siffror. Ja, vi brukar väl säga 7 innan vi har liksom sett. Hon är inte vässa på något vis, utan hon är bara grundtränad. Ja. Okay. Sen kommer det ut en klippare som heter Stan Wawrinka från ett Edesmaskiskt första spår, eller? Tycker ja. Du det? Ja, det tycker jag. Han är stor också, så att springspår 1 är bra för stora hästar. Ja. Och chansen där då? Ja, chansen väntar jag med att säga, för jag har inte läst på. Men formmässigt så ligger han nog på en 9. Vad hände sist egentligen? Ja, jag får ju lyssna på Bernardo som körde då, att hästen framför inte kom undan. Han hade bakspår bakom bilen. Så tyckte jag också. Och hästen är ju lite skarp och lite spänd och han har inte världens största självförtroende än. Han har snabba ben och bra kapacitet, men han blir lite ängslig. Och i en startrusning så grejer han inte detta att hästen framför inte kom undan. Så att Bernardo fick ta igenom ganska mycket för bromsa innan och då galopperade han istället. Sen gick han tydligen en hemsk upphämtning. Ja, jag har inte sett detta, jag har inte klockat det. Men de som har gjort det säger att det var det bästa han har gjort. Absolut. Men alltså... Första spår, man kan aldrig garantera någonting, men har hon inte haft första spår var hon en gång han felade? Jo, det var omstart också. Han orsakade, eller jag orsakade första omstarten, ja, precis, för att han var så snabb. Det där är ju en timing när man voltar, och har man en rutinerad, vi säger V75 häst, om jag skulle köra Larry Wood i volt och ha spår 1 eller springspår, Då hämtar jag en viss ansats. Kör jag en debutant som inte vet vad som väntar när vi vänder upp, då räknar jag med att jag behöver ha några steg och hitta rytmen och sådär. Så då vänder jag upp lite tidigare och lite närmare linjen. Och ibland lurar ju hästarna kusken genom att säga du, jag kan det här. Och så blåser de på, och är han då som har så långa ben och som så han skyfflar på det, så det nu var det ju väl den lilla biten, ja, men det räckte ju. Ja, och då... precis. Ja, men jag tror att det är spets och bra chans, tror jag. Jagosro, derby kvaldagen i storderbyt, så kommer Nasha ut. Ja, Nasha är ju en jättetalang som det har strulat lite för. Nu senast så provade jag ju henne barfota
Och det var nog tur jag gjorde det, annars hade jag provat nu. Nu vet jag att du inte ska köra barfot i alla fall. Nej, inte nu i alla fall. Vi får vänta lite till. Varje år är det ju hästar som slinker med till final för att de hamnar i det lättaste hitet eller fick det bästa spåret i det lättaste hitet och så vidare. Hästar som man kanske tycker att den där kan vi ungefär, va? Mm. Sen finns det de som hamnar i fel hit, får de sämsta spår i de bästa gängen och så vidare. Mm. Ja, och Nasha då? Ja, jag tyckte jag sa precis detta. Mm. Ja. Sämsta spåret och bästa hästarna. Mm. Men jag tror på Nasha ändå. Jag tror på, man ska tro på under ibland. Make or Break Sass, som vi pratade om nu nyligen, som var på TV4, kommer ut i derbykväll också. Också med ett skitspår, spår 11. Mm. Han är ju egentligen inte någon klockren stayer. Nej. Han har provat en gång och då blev allting fel. Det var ett lärningslopp där han pullade hårt i dödens. Mm. På den tiden var han ju skräckslagen i loppen. Det är nu, skönt han att se. Nej, det var inte. Nej. Ja, han var nog... Jag ska inte säga om han var kastrerad eller inte, men han betedde ju sig väldigt omoget i loppen på den tiden. Och nu då har han blivit bättre utan att vara perfekt. Mm. Han, som jag säger, han kommer med hysterisk form, men det är naturligtvis en, man får inte säga omöjlig uppgift. Allt kan hända. Så säger vi. Mm. Mm. Och händer det någonting så kanske det går vägen för både Nasha och Make or Break Sass och Joakim. Okej, okay. Då har vi två stycken kvar på Åby. Mm. Det är torsdag eller onsdag nästa vecka? Torsdag, va? Torsdag. Torsdag nästa vecka. Och har du dem där för det är spåren som har kommit precis? Ja. Jag har anmält ut My First Lady från spår 4 i Volt fick hon. Mm. Hon försöker övertyga oss om att det där intrycket som jag hade när hon var 2 år gammal, att det inte var fel. Att det bor en mycket bättre häst än resultatraden. Nu senast tävlade jag barfota med den första gången och svarade, vi körde en position i första sväng och det var hon inte riktigt mogen för eller beredd. Det, så kan man säga. Så att det blev en galopp. Sen gick hon en fin upphämtning efteråt. Så att vi provar igen helt enkelt. Mm. Och den andra hästen som kommer ut? Ja, det är Sobel Promise igen då som startar på måndag. Och då får vi se hur hon går där på måndag. Om hon... Måndag, torsdag? Måndag, torsdag, ja. Det är inte ofta du och jag har gjort så. Otroligt sällan. Ja. Väldigt smaskig proposition. Plus att det kan vara en räddningsplanka. Och det är ett första spår? Ja. Där ser du... Det hade hon ju i debuten. Mm. Och då höll hon upp ledningen. Så att... Vi ser hur det går på vi börjar med Halmstad på måndag. Ja, mm. Okej. Okay. Bra, då var vi klara med tipset. Inga speciella förändringar förresten. Som du vet så det har aldrig gått med dig. Urryckare på Remember Me, det tyska derbyt. Ja. Sen i övrigt tror jag inte att vi har några fler S att spela ut. Nej. Ja. Vi sparar dem. Mm. Mm. Okej. Okay.